står det med Frans Wickbom och konstaterar att nu är EM igång. Hur känns det? Ja, det känns ju jättebra. Mm. Det blev stora svenska framgångar direkt i premiären. Kan du berätta lite grann om, vi kan börja med Toves lopp? Ja, hon har ju åkt ett klockrent lopp. Seger igen. Hon är otrolig en tjej. Mm. Var det här en bana som passar Tove, tror du? Jag tror nästan alla banor passar Tove. Så att det spelar ingen roll. Ja, det spelar ingen roll. Hon är så duktig. Alltså. Hon är fysiskt stark, orienteringssäker, så att allt passar henne. Mm. Och även på herrsidan så får vi upp en svensk på pallen. Jo, men det här var ju Ulriks distans och teknik, så att säga. Han är duktig när det blir sprint med snabba beslut, smala spår som det har varit idag. Så att det var Ulriks chans där och han höll på att ta det nästa. Men... Om du summerar, vi har inte officiella resultaten, men om du summerar laginsatsen totalt Sverige, vad säger du? Ja, det är lite sämre än det har varit på världskuppen, men det förstod man ju nästan eftersom EM då toppar alla nationer och då blir det tuffare, va. Och sen blir man ju lite mer skraj också, att ska jag lyckas eller inte då. Så att i det stora hela så har vi gått lite sämre, men jag är ju supernöjd ändå. Nu ser vi närmast fram emot mixstafetten imorgon. Då har du lagen klara redan nu? Ja, det kommer bli Tove och Ulrik som går i första laget och de vann ju redan i Finland när vi körde den stafetten där. Så att det kommer bli bra, tror jag. Och andra laget är ju då med Magdalena och Marcus Lundholm blir det. Och tredje laget kommer Bente Rost åka med Niklas Henriksson. Vi har några killar som är lite småkrassliga och sen har Erik Rost begjort att stå över för han satsar hårt nu på att vinna världscupen.